Hej på er vänner! I den här videon så kommer jag att uppgradera vår husbils solcellsanläggning. Det är en enkel och snabb uppgradering som vi alla kan göra själva. Det innebär att den här uppgraderingen kommer att göra vår solcellsanläggning ungefär 30% mer effektiv. Så är du intresserad? Häng med mig in så ska jag visa hur jag gör. Ja! Då är vi inne. Det jag sa där ute är att vi ska uppgradera solcellsanläggningen i vår husbil här. Det är så att när vi köpte den här husbilen så var det redan installerat en solcellsanläggning då. Och det som är solceller på taket, det är själva hjärtat för den här anläggningen. Det som är hjärnan bakom allting är solcellsregulatorn. Och i den här bilen så är det installerat PWM solcellsregulator, vilket är en liten budgetmodell som används många gånger för att få ner priset i solcellspaket och så vidare. Så ni kan kolla vad ni har för solcellsregulator i er husbil, och vill ni så är det bara att uppgradera till en MPPT-regulator som kommer att den är intelligent på det viset att den mäter spännings, den håller reda på spänningsförlusten mellan solcellsregulatorn och bobatteriet. Och ställer in sig så pass så att du får den optimala laddningen då till bobatteriet. Och den vi ska installera, den jag ska installera nu är denna. Och det jag kan rekommendera om ni är intresserade att titta på min video som jag har gjort som beskriver mer ingående vad som är skillnad då mellan PWM-regulatorer och solcells MPPT-regulatorn som jag håller upp nu som är då intelligent och gör våran solcellsanläggning 30% mer effektiv. Så att det är den här videon som ni kan kolla på. Jag kommer också att lägga upp den snabblänken då till den här videon som jag berättade om. Vad skillnaden är mellan PWM och MPPT-regulator i beskrivningen. Så att i den här videons beskrivning så har ni en snabblänk som ni kan klicka på så kommer ni direkt till videon. Okej. Men jag tycker jag är redo. Jag är taggad. Jag vill göra det här. Jag vill få dit. Jag är ju sån. Jag vill förbättra. Och det här är en sån sak som jag bara brinner för. Vi kör igång. Ja, så här ser det ut. Här har vi den PWM solcellsregulator som är installerad idag. Den ska vi byta ut mot den MPPT som jag visade er förut då. Och det jag kommer att börja med, det är att ta bort anslutningarna till bilbatteriet. Eller ja, batterierna. Jag har ju dubbla bodelsbatterier. Så det börjar jag med. Så om ni ser här på solcellsregulatorn så kommer det från solcellerna in här. Och så går det vidare ut till batteriet. Precis som symbolen visar. Solceller in till regulatorn och ut till batteriet. Så jag börjar med att ta bort batteriernas polar här så vi får bort spänning till så vi inte får någon kortslutning när vi håller på med installationen. Där som, nu har jag tagit bort polarna på batterierna. Tagit bort spänning så vi inte får någon kortis här när vi håller på. Nu tänkte jag ta bort solcellsregulatorn, sätta dit den nya. Det vi behöver tänka på här det är just att det står plus och minus här. Ifrån solcellerna då, som kommer in. Vi behöver komma ihåg vad som är minus och vad som är plus. Så att vi sätter in samma kabel till den nya regulatorn då. Och sen så tar vi bort det här matningen till bobatterierna och laddningskabeln. Så att jag tänker börja med det. Jag tar bort den här. Då är solcellerna inkopplade. Minus till minus, plus till plus. Och om ni inte kan bryta strömmen, om ni inte har en brytare någonstans mellan solcellerna och regulatorn,
så får ni vara väldigt försiktiga när ni tar loss den här, för att det ligger spänning då fram på kablarna här ifrån solcellerna. Ja, så är ni inte kortsluter då. Ja, så här ser den ut. Jag ska skruva fast den här och kan visa lite här. Här har du två USB-portar man kan använda sig av. Ladda telefonen med till exempel. Här har vi en Ethernet-anslutning till den. Man kan köpa till en display. Som den här, den är ju placerad här under sängen. Du kan dra en kabel härifrån till en display som du kan sätta någonstans där den syns då. Och du har alla de här knappfunktionerna på den displayen då. Den ser ut så här som ni ser på bilden. Jag kommer lägga en länk i videobeskrivningen till den här också om ni väljer det. Och då medföljer 2 meter kabel då ifrån regulatorn till displayen. Det som ni ser här är en temp-sensor. Det går att köpa till så att man mäter temperaturerna på batterierna. Den här medföljer vid köpet av den här regulatorn. Och det är en brygga bara som man sätter dit då, så att den får en temperatur just som är default. Så att den sätter man bara i direkt i. Men vill man ha exakt temperatur på batterierna så går det att köpa till den här regulatorn. Temperaturgivare som man sätter vid batterierna då. Så får han in all data och optimerar till det som är helt suveränt till batterierna då. Som ni ser på den här så är den här användbar till 20 ampere. 20 ampere. Den jag tog bort nu, det var en på 8 ampere. Det vill säga solcellerna jag har på taket just nu är 120 watt. Den här klarar solceller till och med upp till 260 watt. Så att den här laddar ju 20 ampere då och kan ta emot 20 ampere då. Så att den saken är ju att jag nu kan sätta fler solceller utan problem på taket. Upp till 260 watt då. Och det gillar jag. För där kan man ju då få ut mer yta där uppe på taket. Utvinna mer solenergi och så vidare. Den här tar hand om det redan. Så att det har jag förberett med den här då. Ja, nu så tar vi och tittar på resten. De här kablarna till exempel som ska gå till batteriet då för att ladda batteriet. Jag tycker att de där är för klena helt enkelt. Jag vill byta ut det där till grövre kabelarea som går till batteriet då. För att jag tänkte om man gör en liknelse. Om du tar ett sugrör, ett smalt sugrör och andas i, då blir det ganska trögt att andas. Det blir motstånd liksom. Och med motstånd så blir det varmt. Men om du tar ett grövre sugrör så andas du mycket lättare. Och det är precis samma sak här. Så att jag tycker om att överdimensionera allting. Så att det blir lätt för grejen att jobba. Och så optimalt det bara kan bli. För då handlar det om regulatorn som begränsar det hela. Och inte kablarna som begränsar det hela. Så vi får raka rör till våra batterier då, ifrån laddningsregulatorn. Så att det tänker jag göra nu. Ja, då är jag klar. Jag har bytt ut de här kablarna som jag sa innan. Det satt i 2,5 kvadratmillimeter kabel här förut. Jag har bytt ut till 6 kvadratmillimeter kabel på både plus- och minussidan då. Den här ser jag nu, den laddar på bra här. Hur fint som helst. Relät gör ju då så att när jag kopplar in 230 volt i min husbil så känner den här av och stänger av regulatorn. Så då laddar ju då bara den fasta laddaren, 230 volts laddaren, bobatterierna då. Och när jag drar ur sladden
så kopplas den här in så att det sköts automatiskt. Kom ihåg att sätta en säkring då på pluskabel mellan bobatteri och regulator. Den här har 20 ampere. Jag har valt 30 amperes säkring. Och den ska ju sitta ganska nära bobatteriet säkringen då. Så att nej, det här är kalas. Top of the line. Jag är jättenöjd. Ja, så där. Enkelt och snabbt har jag nu uppgraderat vår husbils solcellsanläggning. Jag har bytt regulator ifrån en PWM till en MPPT-regulator. Och den här uppgraderingen gör då att det blir ungefär 30% mer effektiv hantering av solenergi till laddningen då, för den här regulatorn tar hänsyn till så många parametrar. Så han optimerar ultimat. Ja, det gick bra det här. Som sagt innan, gå in under den här videon så kommer jag lägga in en snabblänk till den video som jag har som beskriver skillnaden mellan de här två regulatorerna som finns på marknaden samt hur deras tekniker fungerar. Så ni kanske får mer förståelse hur den här saken fungerar mellan, ja, förhållandet mellan solcell och regulator. Ta hand om er där ute. Vi syns. Kör försiktigt. Ha en fin dag. Hej på er.